Sen samma sen. Puss. Ska du med mig och John och käka sen? Så kan vi ta ett glas vin. Måste du vila? Nej, tack. John. Kom igen. Det blir kul. Nu ska du få se. Kolla. Kalle. Men det är Johns kompis. Tänkte att vi kunde köra en dubbeldejt. Nej, sluta. Du vet att jag inte klarar av sånt där. Men ge dig. Alla gör ju sånt. Men alltså, bara tanken på att sitta vid ett bord där det är helt uppstyrt och att ja, ikväll är ni på dejt vare sig ni gillar varandra eller inte. Alltså, det är så sjukt stelt. Men hallå. Jag och John är ju där. Det blir väl inte stelt? Nej, kanske. Det skulle kännas konstigt. Jag kommer igen, det är din tur. Du, kolla. Vad är det där för creep? Vart då? Men där borta, ser du inte? Det är en kille som står och stirrar på oss. Säg en kille som inte stirrar på oss. Ja, vart är han då? Jag vet inte, han försvann. Är vi klara eller? Ja, det tycker jag. Jag har spurtat. Samma. Men är du säker på att du inte ska med då? Ja, men jag är ändå trött. Jag ska typ hem och se på en serie. Somna tidigt. Okej, tråkmåns. Ja, men hör av dig om långt där. Jag blir sugen på ett glas. Ja. Vi hörs. Ja. Vi ses imorgon om inte annat. Ja. Hallå? Hallå?
Hallå? Hallå? Var är alla? Var är jag någonstans? Hallå? Vi måste hitta en kille till dig nu. Nu är ju vi här. Men jag menar inte så. Tänk en skön kille som du kan dejta. Så att vi kan dubbeldejta. Snälla. Men jag är så trött på Johns kompisar nu. Jag kan ju inte dejta någon bara för att du vill. Nej, det är klart. Men du kan ju inte påstå att du inte behöver lite sånt. Vadå lite sånt? Det behöver jag väl inte. Du, alla behöver lite sånt. Han. Vadå, vem då? Han där borta. Du, kan vi gå? Mm. Va? Varför då? Vi går på det. Nej, men hallå. Men vi kom ju nyss. Men vi kan väl dricka upp i alla fall. I wake up, flex, I'm down that check. No trip is wet. Trina, vänta! Trine! Du, vad är det? Vad hände? Du kommer tycka att jag är helt dum i huvudet, men jag ser den där killen överallt. Han bara står och stirrar på mig. Va? Vart har du sett honom? I parken häromdagen, på gymmet och nu här. Han kanske bor i området. Det är väl inget konstigt. Jag menar, jag ser ju samma människor varje dag. Jag vet, jag också. Men det är något med den här killen som ger mig ett obehag. Som att han vill mig någonting eller vet precis vem jag är. Men typ en stalker. En stalker? Men, har han sagt något till dig? Nej. Nej? Men har han gjort något mot dig? Nej, det är bara obehagligt. Du, det är säkert lugnt. Nu går du och jag hem till mig. Du, förlåt att jag är så jävla larvig. Nej, det är lugnt. Jag fattar det. Det finns så många puckon. Ja, men om han nu är en stalker, då får ju inte du låta det påverka ditt liv så att inte du ska kunna gå ut vart du vill. Nej, jag vet. Det är säkert inte ens någonting. Han har ju inte ens gjort något. Nej. Om man gör det, då skickar vi John på honom. Tack, men det behövs nog inte. Nej. Inte för att han skulle kunna göra något. Men ändå. Varför du inte svarar? Jag tror att det är någon som förföljer mig. Kan du bara ringa mig så fort du hör det här, okej?
varför du inte svarar. Jag tror att det är någon som förföljer mig. Kan du bara ringa mig så... Hej. Jag vet inte varför du inte svarar. Jag tror att det är någon som förföljer... Lina? Trine. Lina, du vet att Trine, hon existerar inte förutom i din fantasi. Du, jag tycker vi avbryter här för den här gången och så ska du få någonting att sova på och så fortsätter vi imorgon istället. Jag kan syster Sofie vara snäll och komma hit och hjälpa Lina tillbaka till sitt rum. Tack. Så, kom nu lilla gumman. Nu går vi tillbaka till ditt rum. Kom. Jo, du får följa med här nu. Jo. Mm. Nu kommer du här. Jo. Sluta, kom nu. Maja. Kom. Maja, det är ingen fara. Maja, gå tillbaka till ditt rum. Gå tillbaka till rummet, Maja.